undervisade Jesus i en by som hette Kafarnaum. Människor hade rest långt för att komma dit. Ryktet hade gått att Jesus kunde bota sjuka. Några vänner hade kämpat i dagar för att hinna träffa Jesus. Deras vän var nämligen förlamad och kunde inte gå. Nu hoppades de att Jesus skulle kunna hjälpa honom. När de kom till huset där Jesus och lärjungarna fanns var det redan överfullt. Deras vän låg på en bår och det gick bara inte att ta sig fram i trängseln. Det var alldeles för mycket folk. Vad ska vi göra? Har vi gått hela den här vägen i onödan? Då fick en av dem en idé. De började klättra upp på taket. Det var tungt och svårt att få upp båren, men till slut så lyckades de. Några av dem började att göra ett hål i taket. Är alla klara? Frågade vännen som hade fått idén. Och alla nickade allvarligt. Och så började de långsamt att sänka ner sin vän mot Jesus. När människorna upptäckte båren som kom emot dem så började de muttra och trängas med varandra. Och Jesus tittade upp. Han blev imponerad av vännernas tro och hur de hade kämpat för att deras vän skulle få nå fram till honom. Han sa till mannen på båren: "Min vän, du har fått förlåtelse för dina synder." Men de skriftlärda, de som kunde alltså stod skrivet i Bibeln och om Gud, de tänkte: "Så där kan han ju inte säga. Det är ju bara Gud som kan förlåta synder. Han är en hemsk människa. Han hånar ju Gud." Men Jesus förstod vad de tänkte och sa: "Vad tror ni är lättast att säga? Dina synder är förlåtna. Eller res dig upp och gå. För att ni ska förstå att jag har makt att förlåta synder så säger jag." Och nu vände han sig till den förlamade mannen. "Res dig upp. Ta din bår och gå hem." Och genast ställde sig mannen upp, tog båren och gick. Alla som var där blev väldigt förvånade. Ja, de hade svårt att tro vad de hade sett. När de gick hemåt så sa de: "Det är otroligt vad vi har varit med om idag." Men några var inte lika imponerade. De skriftlärda, de viskade argt till varandra: "Vem tror han egentligen att han är?"